När det var 5 sekunder kvar så stod det 22-22 och då fick Skövde en straff. Och Rasmus Vremer, var det du som bestämde själv att du skulle lägga den? Nej, det var min tur. Låka hade lagt den innan, så då, vi kör ju varannan och har gjort det hela säsongen i stort sett. Så då var det min tur. Det var som sagt 5 sekunder kvar och i Ystad så brände ni 5 straffar. Vad hade du i huvudet när du gick fram till bollen där? Nej, det är ju en ny match, så att, det får man ju försöka. Man försöker inte tänka allt för mycket då, utan göra en straff som man känner sig ganska trygg med. Då. Nu gick den ju in, så det var skönt. Och det betyder ju då att ni vann matchen med 23-22. Var det rättvist att ni vann? Ja, det tycker jag. Alltså, jag tycker vi är 2 lag idag som inte presterar någon vidare handboll. Så att, det är klart att det hade kunnat bli lika och de hade kunnat vinna, men nu vann vi, så jag tycker ändå det känns som att det är helt okej. Och med tanke på hur situationen ser ut i tabellen så var det 2 väldigt, väldigt viktiga poäng. Ja, det är det ju. Alltså, vi har ju bara måste-matcher. Vi har 3 matcher kvar och 6 poäng hade varit perfekt. Så att alla matcher är ju måste-matcher. Så. Nu var Andreas Söderholm skadad idag. Hur mycket påverkar det er andra när ni inte hade en vänster än höger nia? Nej, det kan man väl se idag att det påverkar lite. Men det är klart att det ska inte påverka så mycket. Vi är ju inte med liksom i sändning. Det är ju tekniska fel. Så det är ju som D-handboll ungefär. Så att, vi har lite att jobba med. Men sen ska det inte påverka. Ceder har sina egenskaper. Han är som sagt en duktig handbollsspelare och har hjälpt oss mycket i år. Men vi ska kunna prestera bättre handboll än så här. Ja, för nu är det inte ens säkert att han är med till fredag när ni åker till Kristianstad. Hur tänker ni inför det då? Nej, vi får försöka gnugga lite på träningarna nu då, när vi bara har högerhänta kvar. Så att... Vi får väl hoppas att vi kan prestera en bättre handboll på fredag. Det lär krävas mer för det är tuffare motstånd. Jag skulle kunna vara elak och säga att jag är nästan säker på att ni kan prestera en bättre handboll än vad ni gjorde idag. Ja, absolut. Och skulle vi som sagt prestera som vi gör idag, då kommer vi få torsk på fredag mot Kristianstad i deras gryta. Då kommer vi överens om att ni inte gör det. Nej, vi får jobba för det. Lycka till. Tack.